Jag tror det började med när jag som pojke på norra Island fick vilda föl till att följa efter mig. Och så blev jag väldigt fascinerad av det här dyr. Och det har jag varit hela tiden sen. Och så min bakgrund är hästar och hästliv och arbete och träna hästar. Och sen blev det en passion att pröva hitta det bästa systemet till att utbilda den isländska gangartest på ett hästvänligt sätt, men också på ett effektivt sätt så det blir resultat. Och det kan saktens förenas. Jag tror det är mycket vilken inställning man har till dyret. Jag brukar ofta säga hästen är perfekt. Och det är alltid någon som säger nej, min men den är sån och sån. Men det är inte det jag menar. Hästen är perfekt för att han kan allt som han behöver kunna till att vara häst i naturen. Men han vet inte om ridning. Han vet inte om ridning. Så när vi börjar ta hästen och fråga honom om att göra någonting, så har hästen problem med oss. Han är rädd för oss. Han förstår oss inte. Han vet inte hur han ska bära oss. Så att hästen har problem med oss. Och därför ska inställningen vara att vi ska hjälpa hästen. Och det blir ju en helt annan arbetssätt när vi tänker på att vi ska hjälpa hästen. Jag tycker inte om när folk säger att jag ska korrigera hästen. På det så är det liksom att de tror att hästen har bestämt i boxen natten före, nu ska han ett eller annat. Men jag är helt säker på att när en häst inte svarar en invirkning riktigt, så är det på grund av att han inte förstår. Det är väldigt få hästar som är problemhästar på grund av dålig lunne. Det är väldigt få. Det finns, men det är väldigt få. Men vi har massor med problemhästar. Varför? Det är för att de blir utbildade av problemmänniskor. För det hästen lär hela tiden. Hästen är på hela tiden. Man säger några gånger hästar och computer är lite samma, men en stor skillnad. Det är ingen delete på hästen. Så om vi gör fel så kan vi inte bara trycka på delete och så försvinner det. Det sitter där. Hästar är natur ett mottrycksstyr. Nu är han utbildad här, men visst man börjar trycka sån här så trycker hästen emot. Så hästen måste lära flytta sig undan för tryck. Och till att förstå det med signaler. Och sen är det den, man pratar några gånger om the 4R of horse training på engelsk. 4R of horse training. Request, response, release, repetition. Så liksom request, jag frågar hästen om att göra någonting. Sätter någon press på hästen. Så ska jag ha ett svar. Och det är invirkning som hästen ska lära. Han programmeras till att svara på ett bestämt sätt. Och det kan göras på många olika sätt. Det behöver inte vara samma. Och det behöver inte, man kan utbilda hästar på många sätt. Men man måste ha ett system. Det behöver inte ha mitt system. Men man behöver ha ett system. Men request, så ska vi ha ett svar. Och det handlar nästan alltid om hästens ben. Att invirkningen ska göra att hästens ben flyttar sig framåt, tillbaka, vänster och högre, snabbare, byta gangart. Det når i den rättningen. Så invirkningen får nå ner till hästens ben till att ha betydning för hästen. Hästen är ett fluktdyr. Så litar på sina ben till att survival. Och han är väldigt fokuserad på sina ben. Och det måste vi lära oss. Så att han ska svara. Oftast är det något med benen. Och så kommer det viktigaste. Release. Släppa. Allt press försvinner. Den svåra konsten att göra intet. När hästen försöker göra rätt. Det är timing.
Och hästen lärer, det är en tricky part. Hästen lärer när vi släpper. Den lärer när release kommer. Han lärer inte när vi sätter press på. Han lärer när vi release. Okej. Okay. Jag tänker att det är mycket med utbildningen, är mycket tekniska grejer, men inställningen till hästen och förhållandet till hästen, det är ju det som är fundamentet för den vidare utbildningen. Jag kan inte utbilda en som inte litar på mig. När en människa ska lära sig ridning och arbeta med hästar, så är ju den process mycket, mycket snabbare visst hästen är väl utbildad. Så instruktören kan berätta vad ryttaren ska göra. Så vill en väl utbildad häst svara korrekt. Och så säger ryttaren, är det så det ska vara? För det så känns det så lätt och mjukt och trevligt. Så lär man sig ridning. Mm. Och det är en av de ting som vi är igång med här. Det är ju att utbilda skolhästarna. Och det är väldigt, väldigt viktigt att ha väl utbildade skolhästar. Men också av hög kvalitet. Kapacitet. Det är så en av skolhästarna på vagnen som är i träning. Min uppgift här är att hjälpa till att försöka få utbildningen på skolan med isländska hästar till att komma på högre nivå. Och det är vi full gång med. Och jag har lavet en plan i 6 delar som vi börjar lite grann på de 2-3 första delarna. Och så är nog mer. Men vi får se. Spännande resa. Absolut spännande resa. Tack så jättemycket. Tack också.